Välkommen till ett nytt avsnitt ur vår serie med klassiska trafikmagasin från 1978 till 2003. Nu kör vi! Och så ska vi bjuda på några rykande färska bilnyheter inför 94. Med en ny generation av Charade gör japanska Daihatsu ett nytt försök i den tuffa småbilsklassen. Charade ska tas in till Sverige med tre olika motoralternativ från 1,3 till 1,6 liter. Den billigaste modellen kommer att kosta 108 900. Nya Honda Accord, ja, den har konstruerats i Tyskland och tillverkas i England. Karossen är lägre och kortare, men man har behållit den avancerade chassitekniken. Med 2 liters motor på 131 hästar ska Accord kosta från 169,6. Volvo-handlarna har fått ett tillskott i övre mellanklassen i form av Renault Laguna. Det här är enda bilden som har släppts hittills. Laguna får premiär vid bilsalongen i Stockholm nästa år. Bilstölderna håller på att ändra form. Nu skäljs mest nyare modeller för export till forna Östeuropa. Och Opel, som i flera år toppat den föga hedrande listan över mest stulna bilar, det med främst Kadett GSI, men överhuvudtaget med sina dåliga lås. Ja, Opel har nu distanserats av Saab. Och det är främst den gamla 900-modellen som blivit tjuvarnas favorit. Det är före Opel, Volvo och Ford.